Det är ett... Det ser ut lite grann som ett nedbombat industriområde. Eller man tänker man har lämnat Tjernobyl. Året är 1929 i Sundsvall. Svenska Cellulosa AB, numera kallat SCA, har tagit över sulfitfabriken som ligger vid Ljungans utlopp. Här jobbar cirka 250 anställda med att producera främst pappersmassa men även andra biprodukter. Nyhamn sulfitfabrik når stor framgång och blomstrar i flera år framöver. Efterfrågan på just sulfit började minska efter andra världskriget. Då styrde fabriken om till kemiska produkter och fabriken byggdes då om. I samband med den nya produktionen lades grunden till det miljöhotet som spökar i området än idag. Det är ju så att området är ju förorenat. Det finns alltså mycket miljögifter som man säger ytligt så att det är tillgängligt för folk. Och sen så är det ju... Sen är ju bygderna i sånt dåligt skick att de riskerar att rasa. Man var ju där och plockade bort taken och snodde plåten, men man tog plåten för några år sedan. Det var ju ingen som ägde fastigheten då, så det var ingen som kunde stoppa dem heller. Så man tog helt enkelt plåten och så sålde man den till högstbjudande på någon marknad. Som man ser nu så har ju väder och vind gått ganska hårt åt byggnaderna i sig. Det började rasa ut tegel, en del dörrar och sånt där har ju fallit sönder. Sen taket försvann så har förfallet ökat ganska snabbt här. Men trots det så är det människor som springer här. Tycker att det är spännande att komma in på övervåningen och sådär. Vi satt upp ett stängsel här för jag tror att det är 4 sommar sedan nu och sedan dess har det minskat betydligt. Så vi ser att aktiviteten på området har minskat mycket faktiskt. Och framförallt tror jag att det är ungdomar och barn som har försvunnit. Det tycker vi är bra. Sen de vuxna människorna här. De borde ha förstånd och hålla sig borta i alla fall. Det sitter ju skyltar upp att det är ett förbjudet område att beträda. Men det här är ju alltså en vägg som har rasat av sig själv. Det här är inte en vägg som vi har demolerat utan den har helt enkelt gett vika. Och här satt det tak förut som sagt. Marken ägs av Sundsvalls kommun sedan några år tillbaka. Vi har exproprierat den så vi har egentligen köpt den för 1 krona. Det innebär att vi inte är ansvariga för föroreningar däremot. Utan det är fortfarande en fråga som länsstyrelsen utreder. Men en del kommer att falla på staten. Sen så finns det några privata aktörer som är aktuella för att få ett ansvar. Och SCA är en av dem uppenbarligen. Men sen så finns det andra företag också som man utreder. Vi gjorde en stor insats för 3-4 år. Där vi dels hade ängslet men vi gjorde också att vi... städade bort tonvis av material som var skräp som var brännbart. Så vi plockade ren bilarna på det som kunde eldas och sådär. Vi körde bort jättemånga containrar och det gjorde för att minska risken för bränder här. Och sen dess så har det brunnit färre gånger också. Det finns inte så mycket att elda helt enkelt. Det är ganska svårt att få eld på här virke, här buskarna som står här utan det finns inte så mycket brännbart kvar. Sen kan man gå in naturligtvis i lokalen och leta och hitta brännbara saker, men det är ju inte så många som gör det tror jag numera ändå. Trots de olika svårigheterna på området ser Sven-Åke positivt på framtiden. Han hoppas på att nya industrier ska kunna etablera sig på platsen. Om industriområden menar vi områden där verksamheter kan vara, inte att man ska tillverka saker utan att man har kontor eller förråd eller sådär. Men merparten av området vet vi inte riktigt. Någon typ av park som är öppen för allmänheten kanske. Sådär. Man kan tycka att det är ett fint läge för bostäder och ha vildar och så. Men med tanke på de klimatförändringar som kommer och med högre vattenstånd så är det nog svårt att få till det kanske också. Men vi tittar på alla möjligheter så får vi se. Den här plåtbiten har vi inte hunnit tagit reda på. Har vi inte de hunnit tagit reda på och sålt helt enkelt. Den här var det också en flygel ut som bestod av plåt. Som nu har raserat. Det finns ett konstverk där av Elmo. Jag tror det är han som har målat i alla fall.
Första gången jag kom hit så tyckte vi kände som ett... Man kan tro att krigsområdet skulle se ut, utan att det aldrig varit på ett sånt ställe. Men det var ju som ett helt övergett område som började växa igen. Påminner om bilder som man ser på Tjernobyl och sådär. Där ser man också en hel vägg som har rasat in. Kommunen hoppas på att få ett beslut från Länsstyrelsen under året. Deras förhoppning är att kunna påbörja rivningen år 2020. Efter att alla byggnader har rivits tror Sven-Åke att det kan ta cirka 5 år med saneringsarbetet. Det finns ju en metodik att göra det där man vill återvinna så mycket material som möjligt. Men ju längre vi väntar och desto sämre skick byggnaderna blir, så blir det ju svårare för oss. Men man vill ju materialseparera så mycket som möjligt. Vi vill försöka ta hand om teglet som är faktiskt rent. Och kunna återanvända på plats för att fylla ut sen det som vi gräver bort. Man blir lite yr när man står och tittar på en skorsten så här. Man tycker att de rör på sig. Det är dags att packa ihop och att lämna Sundsvall Tjernobyl. Sven-Åke beger sig tillbaka till kontoret för att fortsätta arbetet med den övergivna fabriken. Vem vet? En dag kanske området får blomstra igen.